Okej. Okay. Mm. Vad jobbar du med? Mm. Det är bra. Fick vi skrattbilden också. Ja, men det är bra. Vad heter du och vad jobbar du med? Och var? Jag heter Sigrid Wessén och jag jobbar i Kolmårdens församling som församlingsherde. Åh, oh, det är jättesvårt. Alltså, att vara präst är ju fantastiskt kul. Men jag tycker också att det är jättekul att vara ledare. Och tänka utveckling och församlingsvård och personalvård. En sån sak som budget kan jag tycka är väldigt kul. Det ligger mycket teologi i en budget. Det är ju mycket som är bra med Kolmårdens församling. Jag är väldigt förtjust i den här församlingen. Men en sak som jag tycker är extra kul tror jag, det är ju att det finns så mycket ungdomar i församlingen på olika sätt. Mycket konfirmander, 3 ungdomsgrupper. Det är härligt. Det är en vacker stad på väldigt många sätt. Men det bästa tror jag nog är restaurangutbudet. Det finns väldigt många bra restauranger för att vara en ganska liten stad ändå. Och jag tycker om mat. Jag tror att det får plats både det stora sammanhanget och det lilla sammanhanget. När vi behöver hjälpas åt så är det enkelt på många sätt för att vi är ett stort pastorat. Men sen prioriteras det också det lilla sammanhanget och relationerna till församlingsmedlemmarna.